Men vänta, vi ska ju presentera. Välkomna till Cream Pie med... Bra, kom in. Hey. Visa upp er nu, för Anna, kom in. Och vi ska leka, var är den där? Tårt... Pajkastning Cream Pie, det här. Men lite mer, det här kan vi lägga. Vad är det här? På den sidan, för så, okej. Okay. Ja, men för fan. Josef, varför är du så rädd? Är du högerhänt, eller? Nej, vänster. Ja, men byt då. Men är du handikappad? Men sluta! Var en gentleman nu, Ducky. Ta den i facet. Ett, två, tre! Vad fan gör du för något? Vilken jävla fusk! Kom hit nu, du kommer få det här i ansiktet. Josef, fick han på ett fuskar! Ja, men jag vill att vi byter plats. Tre, två, ett, kör! Bra! Var det ett och två? Eller vad var det? Åh, så jävla äckligt. Tack för att ni tittade! Jag blev grätad att inte face. Hej, tack för att ni tittade och glöm inte att prenumerera på våra medier och våra YouTube-kanal. Tryck här nu, förstår du det?